Detta är alltså Operation Gettysburg, vilket med viss sammanfattning av hela den här wall of texten handlar om att efter ockupationen av Krim så har Ryssland beslutat sig för att, nej men titta, hela västvärlden, de kan inte enas om någonting. Så de tänker fortsätta med Georgien. Vi är en liten snubbeltrådstyrka vars roll det är att absolut förhindra det här. Men det förhindras lite av att vi är relativt få. Och att ja, vi har lite folk här i Ankara som skvallrar om allt vi gör för Putin. Uppdrag nummer ett kommer vara ren fördröjningsstrid. Välkommen till Georgien. Det är nu en del av Operation Gettysburg, NATOs snubbeltråd för att skydda Georgiens territorium, att gå samma ödets möte som precis hände med Krimhalvön. Jag vill betona att även fast Georgien inte är medlem i alliansen så står våra utfästelser till landet fast. Ryssland ska inte få låsa fler delar av landet i en frusen konflikt så som de har gjort med bland annat Abkhazien och Sydossetien. Försök säga det tre gånger snabbt. Det sagt så kommer vi inte riskera en eskalering genom att försöka ta tillbaka något. Precis som vid slaget som gett namn till operationen kommer vi agera defensivt. Med anfall riktade för att nedgradera rysk offensiv förmåga. USA har avdelat stridsgrupp Grant som består av flera förstärkta plutoner mekaniserat infanteri, Sheridan, Sherman och Buford. Samt ett pansarkompani med Abrams. Förutom detta kommer två amerikanska kryssare, Vicksburg och Shiloh, att agera luftvärnsplattformar utanför Batumis kust för försvar av georgiska territoriet. Resten av styrkan består av lite allt möjligt. Grekiska fartyg, norskt luftvärn och flygplan från rentalet medlemsstater. Våra nyaste medlemmar, Finland och Sverige, ställer upp med både Viggen, Hornets och luftvärn. Georgierna kommer hantera saker mest i öst. Vi kommer flyga väldigt mycket i väst. Vi kommer delas upp på tre grupper fördelade efter roll. Enfield agerar truppunderstöd och består av A-10 och Frogfoots. Springfield är vårt attackflyg, vilket är Viggens och Mirage F1EE. Och Chevy är vårt multi-roll-flyg, vilket är F-14, F-16 och F-18 taget till. Signalspaningen har en god koll på ryssarnas planer. De avser utföra en snabb offensiv likt 2008 års krig, så kommer inledas om bara någon timme. Vi tänker vara uppe och mota dem i grind från första stund. Det kommer inte bli lätt. Vi är för få för att möta fienden rakt på, utan kan enbart försöka mana dem lite eftertanke. Desto bättre vi klarar oss, desto mer stöd kommer medlemsstaterna skicka oss. Just nu kan vi bara försöka fördröja deras insats. Gruppernas order följer. Signalspaningen har avslöjat fiendens plan. De avser att med gömda kompanier av mekaniserat infanteri snabbt avancerade genom Abkhazien för att säkra ett brohuvud på vår sida av Anguri. För att detta ska lyckas behöver de så många broar som möjligt, helst fler än bara vad våra styrkor kan bevaka. Lyckas de så kan de stå i Sinaki inom 24 timmar. Hela fiendens plan vilar dock på två felaktiga antaganden. Det första är att vi inte kan operera över norra sidan Anguru på grund av ett luftvärnsbatteri som skyddar området. Det andra är att vi inte kan spränga broarna. Båda antagandena är felaktiga. Springfield 1 kommer starta först och inleda operationerna med att anfalla SA-6-batteriet med bombkapsel 90. Detta kommer möjliggöra våra operationer norr om Anguri-floden utan att fienden kan ingripa med något annat än stridsflygplan. Springfield 2, Mirageplanen, ska avvakta vid floden och se om vidare anfall är nödvändiga mot batteriet. När batteriet är utslaget eller tillräckligt reducerat för att inte längre vara stridseffektivt ska Enfield 1 och 2 slå ut samtliga broar över Anguri, både vägbroar och järnvägsbroar. Desto fler broar vi kan slå ut, desto färre kommer vi behöva hålla koll på när fienden försöker ta sig över floden. Springfield 1 kommer vara beväpnade med bombkapsel, men ombeväpna inför anfallen mot broarna. Rotechef för Springfield 2 väljer beväpning för sin rota. Och sen så QFE för målen har ni här. Västra broarna är 10-10. De östra broarna är 90-80. Skriv det ner det någonstans, beroende på vilken bro ni angriper. Målområdet är alltså den sydöstra delen av Abkhazien, den delen som gränsar till Georgien.
uppe här vid Nalchik och borta här vid Sochi Adler så finns det SA-10 luftvärn. Och det ska vi inte bråka med. Jag räknar 4 Viggen bakom mig. Vi drar iväg på kolonn mot målpunkt 3. Var lite försiktiga med starten, vi har solen rakt i ögonen. Roterar. Kommer gå på lägsta och max släkt mot brytpunkt 3. Tre, roterar. Fyra, roterar. Det är jäkligt uppfattat. Det som låter som ett Pac-Man-spel i era hörlurar borde vara våra egna kryssade radar, så förhoppningsvis inga problem på den. Bryter vänster mot brytpunkt 3. DMC klockan 12 är inte luftvärnsrobot utan det är skorstensrök. Jag repeterar det, vi är inte upptäckt ännu. Upptagning. Shooter upptagning. Shooter har fältlast, bombkapslar iväg. Weaver fältlast. Shooter kommer följa kusten tillbaka till Kobleti. Tre fältlast. Shooter bedömer god verkan i målet. Weaver träff. Springfield 1 rapporterar SA-6 Gainful norr om Enguru-floden har nedkämpats. Vi är klara för operationer norr om Enguru-floden.
av Weaver. Fler sådana här uppvisningar och 37 kommer förlora sitt rykte. Den här fyrgruppen har skött sig exemplariskt. Så här kan vi inte ha det. Är det här flygplatsen? Det här är flygplatsen, ja. Läskig, läskig approach. Jag vet, men du tänkte rotelanda. Åh, herregud. Det hade inte jag planerat för. Nej, jag gör en go around. Kvittera, det kan jag nog också behöva om det här inte funkar. Jag lägger mig bakom den viggen som nu svängde kraftigt höger. Ja. Jag går in för landning nu. Ja, det är krypterat. Snyggt bromsat. Det ser ut som att två SU-25, eller en SU-25 har en bomber vid sig. Leder traffic, Springfield 1-1, rör iväg. Tower, Springfield 2-2, inbound. Shooter missade femman. Ah, förlåt, skrev inte någon. Springfield 1, Shooter missade femman. Jag går på återvändet till Kompletting. Blade 1, jag drar till Farp Adam. Shooter har visuellt på helikopter i närheten av Senaki. KA-50. Weaver bekräftar bra effekt på mål, mål 8 i slaget. Så jag kan gräsa trafik between all. Visst, banan är ledig för dig. Du får landa först. Shooter Fox 2. Shooter Fox 2. Shooter Splash KA-50.
tyska Intercom. Shooter här. Ja, Skater där. Vi har tagit ut bron som är närmast havet. Det finns en järnvägsbro kvar och så sen har vi inte varit vid den nordöstraste bron. Jag är på väg mot den nordöstraste bron från Parabadam just nu. Ska luftbroms. Ja, en av de stora järnvägsbroarna är också kvar. Kör vi 2-2 kommer in för fighting. Ett, två, går du på de här som är rakt framför oss på 15 000 där ungefär? Lasten är fälld på bro nummer 7. Spinfer via. Jag är inte redo cykel. Springfield 2-1 final. Bron är sprängd. Siljan, bron är sprängd. Alla broar är stängda. Alla enheter kan börja återvända till basen. Okej, nu ser jag inte Airfix eller linken. Finns inte Airfix på den här sekvensen? Var du som att ni är något söket? Jag hörde inte det.